Jag visste ju då i A-uppgiften att en körlektion kostar 750 kronor. I B-uppgiften så sa jag faktiskt vad det här teoripaketet kostade. Det är ju vad jag får betala om jag inte kör någon körlektion. Så ser jag ju att 2000 kronor är kostnaden för den här teorikursen. Så jag kan skriva så här. Kostnaden den är lika med då 2000 kronor som är det här här teoripaketet, den här teorikursen. Plus 750 kronor för varje körlektion. och Då låter jag x vara antalet körlektioner. Och så skriver jag då kostnad lika med 2000 plus 750 x där x är antal körlektioner. För Jag måste ju tala om vad Exit står för också. Sådär.